kan jag låna dem av dig sen. Det är David! Om du har haft en krokig pinne är det mycket farligare så. Börja med armen. Den tar vi under armen. Okej, det var verkligt. Inte för oss om, men nu kommer du här och du presenterar alltså den store fader fakiren utan ett hårstrå på kroppen. Ja, det var inte... Jag... Fusk! Vad säger jag? Jag har här. Ja. Alltså, falsk marknad. Falsk marknadsföring och så kommer du ut, inte med en fackla, utan med en krokig tops. Ja! Ja. Ni hade förväntat er mer än det här, eller hur? Ja! Betydligt mer! Ja! Någonting farligare! Ja! Någonting coolare! Ja! Jag löser det. Roligare. Och lite roligare. Vill ni se på något kul? Ja! Vad sa du till mig nu? Mina damer och herrar, låt mig få presentera. Sin medeltida skal. Snyggt synkat med sitt fodral. Det är svårt nu. Ja, okej. Okay. Mina damer och herrar, är ni säkra på att ni vill se det här? Ja! Är ni säkra på att ni vill se det här? Ja! Det vill ni inte dem. Det är okej. Okay. Skulle jag bli iväg då? Ja. Jag går och pratar med honom. Okej, okay. Nu. Det är på riktigt. Det är kallt regn. Ja. Men, jag är inte klar där. Jo. Tänk på att det finns inspelat det här och det finns vad ni håller på med. Är du klar nu? Nej. Du har bara börjat. Jag tänkte hamstern. Mata hamstern. Hamstern är okej. Okay. Pratar du om hamstern? Okej, nu mina damer och herrar. Le grande finale. Det ska vara jäkla vad ni kommer ihåg saker. Så, nu. Jag gjorde det med foten också då. Kommer ni ihåg det? Ja! Jag gör foten sen. Jag gjorde foten. Tada! Okej, ja. Vi har höjt mycket om ursäkt. Jag har kommit hit i tron att vi skulle ha ett kvalitativt nummer. Lars kom på att man skulle gå till ICA och köpa... Jätteäcklig glass! En saltlakris! Ja, det är årets smak. Det smakar hamster! Och hur vet du hur den hamster? Jag trodde du var vegetarian! En gummihamster! Ja, gummi! Okej, ja. Vi gör ett sista trick. Sista trick. Ett fantastiskt trick. Ett fantastiskt trick. Kommer bli...
Okej, okay, jag går. Först måste du leva publiken. Upp med händerna. Gör en liten dans. Jag vet att det ser bättre ut så här. Nice. Är du klar för finalen, Lars? Tänk inte på den. Upp med händerna. Blunda. Blunda. Och så klappar vi igång. Är du klart resten, Lars? Yes, det är... Kommer du in här och bara, var det där allt eller? Nej, det finns lite till. Ta fram det bara, Lars. Åh oh, nej, det är lite bitar. Ja! Isfakir, mina damer och herrar. Tack så mycket!